närmsta stunden här i Expressen TV. Det ska handla om att SVT har som bekant presenterat nya uppgifter om doping inom längdskidåkningen som komprometterar både Sverige och Norge. Och nu så hävdar dopingjournalisten Hasse Svens att det norska skidförbundet försöker tysta ner de här uppgifterna. Vi är med här i studion just nu, Sportexpressens Jonathan Larsson. Och Jonathan, berätta mer i detalj. Exakt vad är det Hasse Svens kritik handlar om? Det handlar då om det här avslöjandet som Uppdrag granskning då tillsammans med flertalet andra olika europeiska tv-bolag och nyhetsstationer har producerat, där man då har granskat en databas med blodvärden från ungefär 2000 åkare mellan åren 2001-2010. Och där då en tredjedel utav medaljörerna under den här tiden har påvisat onormalt höga blodvärden då. Och detta har man alltså presenterat i det här Uppdrag granskning-programmet, och reaktionerna har då varit exempelvis att många menar att det är oseriöst och man kan inte bedöma en sån här typ av bevis på blodvärden bara för att vissa har onormalt höga blodvärden rent fysiskt sett, att det inte blir seriöst då. Men det Hasse Svens kritik framförallt handlar om är att under de här åren så tycker han sig ha sett en utbredd snurr på systematisk höga blodvärden hos de norska löparna och åkarna. Så att de har liksom under flera år haft väldigt höga blodvärden, medan då i Sverige har haft någon enstaka som har stuckit ut. Han tycker att det norska förbundet då, för detta skidbasen AG Skinstad bland annat, kallar den här journalistiken för väldigt oseriös, och han sa att om SVT är källan på det här så tar det inte allt för allvarligt. Men han tycker att det norska förbundet då sysslar med en form av Nordkorea-propaganda. Han tycker att de smutskastar deras seriösa journalistiska arbete, och han varnar helt enkelt Norge för att det kommer komma fler grejer här, så att han är inte riktigt glad på våra grannar i väst, kan man säga. Har det kommit några reaktioner från åkarna själva? Inte så mycket från de aktiva åkarna själva. Vi har den före detta utförsåkaren då, elitåkaren Anders Kördegren, som nu är på plats i Pyeongchang, där han ska vara expert då för Discovery. Han var ju med, han var ju åkare själv under den här tiden och finns ju med största sannolikhet med i den här databasen då. Och han sa ju också det, att han tycker det är väldigt, väldigt oseriöst, väldigt dåligt, för att man kan inte basera den här typen av nyhet på något så ostabilt som ett högt blodvärde. Och han sa att han var väldigt less på att det här alltid dyker upp i samband med OS-sammanhang då. SVT sände ju en dokumentär som heter Blood Racer 2013 och inför OS i Sochi 2014, som var ungefär av samma kvalitet, och Anders Kördegren sa att det var det absolut sämsta han har sett. De hade tagit det här beviset på någon handskriven lapp och sådär, så att han dömde ut det ganska kraftigt. Men från officiellt håll, ingen elitåkare idag som uttalat sig, vi har inte fått någon officiell kommentar från förbundet eller så helt enkelt än, så att det väntar jag att se. Jag tror att det kokar ändå lite i bland skidåkarna själva, tror jag.